för fan. Micke är skitglad att han ska dö. Jag vill dö för din. Alltså det här är en jävla labyrint! Jag skojar verkligen inte. Det här spelet är en hel labyrint! Man blir faktiskt helt förvirrad för man tror man går ett håll och så kommer man ut på ett helt annat. Det är precis som det finns varppunkter som tar det till ett helt annanstans. Så man är faktiskt tvungen att anteckna hur man går om man vill hitta fram här. Okej. Ni kan få tro att jag har luggit på låtsidan. Bara för att det kommer avsnitt så sällan. Men jag ska visa så är inte fallet. Så jag har tagit upp min lilla whiteboard-tavla här. På mina farliga idéer som jag presenterar nu. Nummer ett. Att göra ett mobilspel. Världens dyraste! Men det blev ju flopp. Jag åker göra det gratis! Nummer två. Låta folket skänka allt de äger. Vilket blev en flopp för jag glömde berätta mitt banknummer. Nummer tre. Låna min grannes sportbil och så råka sälja den. Vilken slutar med några dagar i finkan. Nummer fyra. Sälja 60 gamla tantor utanför Rika. Det var inte kul det heller. Har ni sett Family Adams? Just det, jag pratar om han med det långa håret! Så jag tänkte, aha, that's the way it is. Så jag fixar långt hår för att dejta rika kvinnor. Men de är fan i mig jävligt snåla. We can't. We mustn't. Call me. Alltså jävla flopp. Men det bästa med det här är att jag slipper se hur mycket jag ska deklarera varje år. Men den absolut sämsta idén, även om jag inte fått ett resultat, det var att kidnappa en kung och kräva en lösensumma. Men jag tänkte, är någonstans en kung ska göra nytta så är det på det här spelet. Nu får vi se hur det slutade. Alltså det här var fan inget bra. Nåja. Kom ut med dig, kungen! Okej, nu går du in där. Nej, inte dit! Nu går jag åt fel håll. Du får gå tillbaka. Ja men, vad är det som det var? Vänta här. Kungen, har inte du varit här innan? Men då har jag inte hittat! Vad sa du?
Ja, men strunt i det. Ofett bara. Ja. Till sist, när du kommer fram, vaktas utgången av en förbannad tiger, eller vad det är. Så du får fan ha knallpulvret med dig, annars är det kjurt! Du kungen, när de har betalat lösesumman så är du fri. Nej. Men tills dess, kom hit med dig! Alltså, den här gubben är ju omöjlig att klå! Efter en stor labyrint kommer man till det här omöjliga helvetet! Och då... Jag måste ringa min arkefiende! Välkommen Klaus från Nintendo Gud! Nu har jag ett perfekt spel till dig att spela! Tack! Så det var ett steg om. Okej. Spelet är lite underligt, må jag säga. För den bästa musiken är nämligen på titelskärmen. Okej, det är inte det här jag har problem med. Jag hittar ju det andra brytet. Okej. Här är problemet! Varsågod och slå käften på honom! Enklaste sättet till att spela skit nu är att ducka och slå. Mm.
Oh, my God.